Jag har en låda här uppe under spisen. Den får ligga där en liten stund. Ny propeller. Och sen så har vi en sån här. Så ska vi ha en sån här koppling också. Och de två är det meningen att jag ska packa ner i en låda och skicka tillbaka. Det vi ska skicka tillbaka, det är kopplingen. Det här är från propelleraxeln till den här flexkopplingen som vi också ska skicka tillbaka. För den kopplas på propelleraxeln. Den här kopplas mot backslaget. Och den här flexkopplingen, den tar upp lite grann om en skevhet i kopplingen mellan den här flänsen och motorn. Och jag har för mig att det är cirka 2 grader. Men i alla fall så ska vi skicka tillbaka dem till leverantören. Nu tror jag väl inte att det är någon större risk att det där går sönder under transport. Det är närmast bara för att den ska tumla runt så i lådan, att lådan ska gå sönder. Sådär. Så ska den bara lämnas in och skrivas en adresslapp. Jag är egentligen inte så mycket för det här med att unboxa saker eller packa upp saker. Packa upp nya saker. Men den tycker jag den var lite speciell, så den kan liksom inte låta bli. Se vad som finns i lådan. Och jag har en påse hallonbåtar. Det hade jag liksom inte förväntat mig. Det skulle vara en sån här följesedel. Och här har vi då en sån installationsinstruktion för en B10. Och sen så har vi en sån här i. Det här är då ett trycklager. Kopplingen till propelleraxeln sker där, och sen är det ett trycklager. Och sen var det då ytterligare en låda. Och det var den här. Och där var då mer kopplingar och skruvar och muttrar. Och den här flänsen, den är till för att få ihop den här med backslaget. Det ska bli lite intressant att få se om man kan få det här till att passa. Så här ska det sitta ihop. Så hoppas vi att vi har plats med den. Det är alltså ner hit det här Aquadrive. Och för att få reda på om det får plats, flytta hit motorn och sätta på backslag och det här. Och så få till det här utrymmet. När jag har mätt avståndet så känns det som om att det får plats. Men det är på håret alltså. För det ska ju dit en sån här tätning på stävröret där. Och den tar ju 10 cm, och sen är den andra där det är 27, och sen har vi lite backslag här. Så det kommer liksom att vara precis på gränsen. Det som är, det är att vi har fortfarande så att man skulle kunna, de här hålen till motorn, vi har fortfarande en sån bit fram som vi kan flytta motorn framåt, men då får man svetsa igen alla de här hålen. Nej, det går inte. Vi håller tummarna för att det ska få plats här. Så jag ska börja och flytta motorn här åt. Jag är lite smått imponerad över att jag faktiskt fick de här hålen till motorkuddarna att passa. Och det var alla skruvarna som gick dit.
Ska se om jag får dit backslaget också. För att kunna mäta däremellan. Ja. Det är frågan om det. Jag tog hem den här gummitätningen också. Bara för att se hur det tar sig längdemässigt. Med det här långa måttbandet så har vi 41 centimeter. 41. Och jag tror faktiskt, jag har för mig att det var det jag mätte när jag mätte där nere också. Det blev lite grann slarvigt när jag mätte på plats. Så jag ska ta och mäta om där. Och samtidigt om man säger så behöver det ju vara lite granna spel däremellan, så den ska ju åtminstone dit. Så jag menar, vi bör liksom lägga till 2 centimeter så ifrån den här betongklumpen till backslaget så måste vi få till så att vi har 43 centimeter. Jag tror att det är det som när man liksom har mätt på grejerna innan, när man kollar på ritning och sånt här, så det är den här flänsen som inte var med i beräkningen, utan jag har liksom räknat med kloss mot denna mot backslaget. Men på ett eller annat sätt så ska vi nog lyckas fila till det där. Nu ska vi se här. Det är lite som jag misstänkte. Att härifrån till hit, där den här muffen ska sitta, den här tätningen, där är ganska exakt 41 centimeter. Så rent teoretiskt så skulle man liksom kunna få plats med aquadrivet här. Men jag tänker nog att jag ska försöka att ge den lite space. Så jag tänker nog köra in den här. Det ser nästan ut som att det kommer att lyckas att göra så. Det är ju jobbigt. Och det är jäkla trångt att komma åt nu när man satt dit motorn och det här. För innan så var man ju van vid att man kunde sitta där på motorbädden och jobba med den här klumpen när vi gjorde den. Men så går det faktiskt inte längre. Men jag ska kämpa vidare här. Så där.
Nu har vi dryga 43 centimeter ifrån backslagsflänsen fram till den kanten där. Så nu ska vi bara komma på något sätt att slipa det där stävröret runt igen. För där ska ju den här gummit utantill, den här vad den nu heter för något. Jag har en hålsåg här som har samma ytterdiameter eller lite grann större. Innerdiametern, jag ska ta ut pennan från munnen. Innerdiametern på hålsågen är lite större än ytterdiametern på stävröret. Och den är också lika lång som den här muffen är. Så är det så att jag kapar av röret och kan köra den här utanpå, så tror jag att jag skulle kunna slipa rent, såga rent. Jag ska testa det. Kommer det här nyförvärvet fram igen. Det verkar ju faktiskt till att funka. Så jag tar ett snitt till. Sådär. Rakar den så blev det. Så har vi 4 centimeter där. Perfekt, tror jag.